Är vi redo då? Är ni taggade nu? Oh. Välkomna ska ni vara till en ny video på 154 kanaler. Vi befinner oss i Rom och det är dags för Champions League. De håller på att smälla med bilar där ute och sånt där. Den här videon är i samarbete med EA. Ni vet att vi hade en tävling, det stämmer. Och vi fick då ta med oss två stycken vinnare och kolla Champions League. Och det blev Roma, Real Madrid. Och här har vi vinnarna. Nu får ni se lite klipp för hur vi tog oss hit. Ja. Vi är liksom i Italien, men hur tog vi oss hit? Så det kommer lite klipp nu, sen kommer vi tillbaks. Så kollar vi på Roma, Real Madrid. Det kommer bli fint. Är du nöjd med introt då, Marcus? Det var det bästa på länge. Och sen den här videon är inspelad innan Olle lämnade då. Fin kille, otro. Oj! Nu är det dags att borna planet. Tänk på att det är Olle som klipper så. Ja, Olle, ljud vill vi ha. Det var ju så att vi hade ju en tävling, va? Man fick åka med oss till Rom. Och där har vi en vinnare. Åh, fin kille. Sigge, snygg merch också måste jag säga. Nu är vi Olle. Han lever inte. Jonkan mår bra. Så vi är då i Rom. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel. Of that I'm sure. Forever young. I wanna be forever young. Så, det var det. Han bjödde på show och italienarna klappade inte. Ja, men varför ska jag hålla på och dra i? Goja, det finns ingen offside, du bara kör på. Är vi uppe ett ord? It's big as well. No, I don't need the big one. I can take a. Nu sitter vi alltså här på en restaurang. För det vi ska göra nu är att vi ska göra en liten tävling här. Vi ska alltså alla gissa resultatet i dagens match. Jag tror att det kommer bli 3-2 till Roma. Händelserik match. Jag tror att första målet görs i 14 minuten. Jag tror på 2-1 till Roma och första målet kommer i 28 minuten. 2-2. 22 minuten. 2-1 Roma och första målet kommer i 27 minuten tror jag. Va? Du är samma för mig. 2-1 till Roma. Första målet kommer i 28 minuten. 3-2 Roma minut 24. 4-0 Roma minut 5. Och det kommer hända också. Real Madrid 2-0. Nej. Mål i 54 minuten till Real. 1-1. Första målet i 55 minuten. 2-0 till Roma. Första målet kommer i minut 24. Ja, det blir 0-0 och inga mål. Ah! 3-0 Roma, minut 23. 3-1 Roma, mål minut 34. 2-0 Roma, mål i 70 minuten. 1-0 Roma, 37 minuten. Och då har vi alltså gått varvet runt. Vinnaren vinner då alltså nya Battlefield. Det är starkt. Uffe tog vinkel. Den fixar han. Den löser han. Det har blivit svårt att käkat och oj, jävlar! Nu ska vi gå till matchen. Matchen börjar med timme. 15 minuter att gå. Kommer vi hinna? Häng med! Otroligt! Nu är du fällan. Ja. Nu är det dags. Och där är en staty. Och här är Sune. Är du redo eller? Ja, jag är så färdig alltså. Jag är... Färdig? Innan match? Ja. Det... All right, då är vi alltså utanför Olympiastadion. Väldigt, väldigt fin arena måste jag säga. Alltså det här är otroligt mäktigt för alla av oss. Första gången alla är på Olympiastadion. Där inne händer det saker. Där inne står Edin Tjeko och gör sig redo för att köra bort sig. Som den långa grisen han är. Alltså trycket i början, sjukaste på länge. Hur känns det, Kakan? Det känns fantastiskt! Otroligt! Det är mäktigt och otroligt. Bär på den som en som ett täcke. Kolla, hör han in. Och så målet. Oh!
Olsen, världens finaste kille. Otroligt. Ja, ah. Ah, då. Det är inte över. Vänsterfoten. 2-0! Som jag sa. Jag sa 2-0. Har vi landat då? Daniel. Det är segaste outro som någonsin gjorts. Nu ska vi avsluta videon nu. Hejdå. Det var ju lite synd att Roma inte vann igår, men annars var det bra. Jack, du har din resa varit? Jag har sovit 10 minuter. Alltså det är du som gör din resa. Ja, exakt. Så. Med 10 minuter. Det är hans resa, det blir ingen mest. Då så, då har vi landat igen på Arlanda. Vilken resa vi haft, eller hur? Ja, roligt. Kul att ni vill hänga med. Verkligen. Glöm inte att droppa en like på det här. Droppa en like. Såklart ska ni spela lite FIFA också, det hör ju till liksom jul och så. Såklart. Önskar ett FIFA julklapp kanske? Ja, det är bra. Det här vet jag inte riktigt vad som händer. Tack så mycket för att ni har kollat på denna videon. Amen. Så syns vi nästa. Det gör vi. Otroligt. Hej då.